lyckats fantastiskt bra. Jag är lite förvånad att de har tagit ett sånt steg. Jättelyhörd hela tiden. Det är inte så att man, om man bestämmer sig för att burka till vänster eller höger, att den liksom börjar en resa och sen håller den så där, utan han väntar. Vill du avbryta, så då stannar han där och håller vinkeln väldigt bra. Och du känner ju när du flyttar foten på steget om man vill uppåt eller om man håller sig rakt. Och man sitter väldigt, väldigt bra på en fruktansvärt bra ergonomi. Jag skulle däremot vilja att det fanns lite fäste för fötterna i holkarna. Det finns ju tillbehör för det, misstänker jag. Lättstartad motor, inte riktigt som Polarisen men inte långt ifrån. Den hade inga tjoten här, men den finns ju att få i tjot. Jag tycker att fotstegen har väldigt bra fäste, brett. De är ju väldigt breda jämfört med till exempel Polarisen, men det tycker jag inte jag skadar. Den hindrar inte den från att hålla brant vinkel i burk. Mattan ger en otroligt bra klätterkraft. Du kommer ju upp och motorn är kraftfull, så det är en bra klättermaskin. Du går lätt att burka nerför åt båda hållen. Han är ju fantastisk. Jag är lite... trodde inte riktigt det. Kan det vara en ny kung i stan? Man får ju inte glömma att jag är en lätt person också. Jag väger 80 kilo.